Ja, men ännu en gång, god morgon. Välkomna till Globala torget, Bokmässan Göteborg. Slå er gärna ner, för nu drar vi igång ett samtal här, även om vi ännu fortfarande saknar en deltagare. Men hon är på ingång, så att hon kommer att fylla på. Hur är det att vara invandrad författare i Sverige och Finland? Ses man genom ett så kallat etniskt filter? Det är den frågan som ska diskuteras här. Och det är Finlands institutet som från Stockholm som håller i den här programpunkten, och jag lämnar över ordet till Karin Siljankus. Så varsågod, ordet är ditt, Karin. Tack så hemskt mycket. Och du presenterar övriga. Tack, hör ni mig väl? Jättebra. Så nu precis nu blev jag presenterad som den jag är, det vill säga programansvarig för samhällsfrågor vid Finlandsinstitutet i Stockholm. Och som vi fick höra här tidigare så är vi nu på liksom minus när det gäller våra talare. Men vi har med oss här Hanna Alhamri. Varmt välkommen, Hanna. Och jag tänker att jag presenterar dig nu, för vi vet inte hur lång tid det tar tills vår andra talare kommer. Så det kan hända att vi får diskutera här en liten stund på tumman hand. Men Hanna, du är journalist. Du har också jobbat mycket med rättighetsfrågor. Du är författare också. Du debuterar i år med boken Väluppfostrade kvinnor skriver sällan historia. Och i somras fick vi höra ett mycket spännande sommarprat som du gav i P1. Jag tänker att jag också vill förklara lite varför vi har valt på Finlandsinstitutet att diskutera just det här ämnet. För det första så tror jag att det är bra att kanske ge er en liten kontext i det här. Jag vet inte hur bekanta alla är med den debatt som det här liksom baserar sig på. Det är alltså en debatt som jag tycker att var superspännande, som florerar i Sverige på mitten av 90-talet, eller slutet av 90-talet, början av 2000-talet. Där man liksom de här begreppen invandrarlitteratur, invandrarförfattare var väldigt centrala. Och det var också i den här debatten som just den här termen, det etniska filtret, myntades i det här sammanhanget. Och det var ju en spännande tid i Sverige. Det var på många sätt en, kan man säga, komplex debatt, eftersom invandrarförfattare och invandrarlitteratur ofta ändå sågs i ett väldigt positiv bemärkelse. Samtidigt som det parallellt också såklart ledde till en etnifiering och exotifiering av författare. Och det som jag tycker att var särskilt intressant i den här debatten, det var det här med att det var ett sätt många uppfattar den här sättet att tala om invandrarförfattare och invandrarlitteratur. Det var ett sätt att skapa och på något sätt förstärka den svenska självbilden som då skapades som ett mångkulturellt och inkluderande samhälle. Men man tänkte kanske inte alltid på konsekvenserna som det hade. Och nu är det kanske många som funderar på varför Finlandsinstitutet i Stockholm tycker att det här är en så intressant debatt. Det tycker jag är en bra fråga om ni funderar på det. Och det finns egentligen två orsaker. Och en orsak är den att vi ju inte bara lyfter frågor som är relevanta i Finland och som är spännande för en svensk publik. Men också, det är också viktigt för oss att uppmärksamma och lyfta den Sverige-finska minoriteten i Sverige. Och det var just i den här debatten om det etniska filtret och invandrarförfattare och invandrarlitteratur, så var också Sverige-finländare väldigt centrala i den här. Och det var en av de orsakerna. Den andra orsaken är också den att jag skulle säga att vi ungefär nu i Finland befinner oss där Sverige befann sig på 90-talet, slutet av 90-talet. Det vill säga att vi börjar ha nu spännande författare med av annan etnisk härkomst. Och också vi vill nu skapa en självbild av oss som ett inkluderande och även ett samhälle som baserar sig på mångfald. Och därför skulle det vara väldigt värdefullt för oss att förstå vad var det som hände i Sverige, vad hade hänt sedan den här debatten, hur ser det ut idag, finns det lärdomar som vi kan dra till den utveckling, eller är det en process som vi bara måste gå igenom? Men Hanna, vad tänker du? Liksom, du är ju en debuterande författare och du har mycket erfarenhet av det här liksom rättighetsarbetet som också det här handlar om. Vad var din första tanke när du fick höra liksom att det här är intressant för oss?
Nej, men hej allihopa. Jättekul att vara här. Nej, men jag har debuterat som författare i höstas med den här boken Väluppfostrade kvinnor skriver sällan historier. Det är en fackbok om kvinnliga journalister i Saudiarabien. Och jag håller på att skriva min första roman om en separatistisk kvinnlig skönhetssalong i en förort i Stockholm. Och när jag fick frågan att delta i den här kursen tänkte jag direkt på en gång på den etablerade svensk författare med grekisk bakgrund, Theodor Kallifatidis. Han har invandrat till Sverige på 60-70-talet. Han gick på SFU som kallades för svenska för utlänningar då. Och jag kom till Sverige 00-talet och gick på svenska för invandrare. Och han har publicerat och mycket mer etablerat i Sverige. Och jag har fått möjligheten också att publicera. Och vi båda två skulle kallas för invandrare författare. Och då tänkte jag, vad har jag och Kallifatidis gemensamt? Och det är väldigt liten, förutom att han har invandrat från Grekland och jag har invandrat från Saudiarabien som politisk flykting. Och då tänker jag, och då irriterar mig den här att jag och han och många andra blir klumpat ihop i den här invandrare författare kategori. Och jag som enligt central statistikbyrå kategoriserat som första generation invandrare. Den här kollektiv identitet inklumpning tycker jag är väldigt, väldigt problematisk. Och när du säger att det är problematiskt, det tror jag att vi alla kan på sätt och vis förstå. Men vad betyder det? Vad får det för konsekvenser egentligen? Mm. Alltså det kan vara väldigt olika. Jag tycker för det första, hela begreppet saknar den här intersektionella perspektivet. Och det betyder att man har makt baserat på olika liksom aspekt i samhället. Kallifatidis, han är invandrare men han är man till exempel. Och jag är invandrare men jag är kvinna. Och de här aspekterna tycker jag att det saknas när man liksom skapar en kategori där alla liksom klumpas i liksom under den här termen. Och det finns också stor risk, och jag ser den faktiskt när jag läser recensenter som recenserar svenska författare som har liksom en annan härkomst, hur deras verk misstolkas och det saknas nyanserade perspektiv. Och det har jag märkt jättetydligt i samband med Gina Darawis roman, första roman. Det var väldigt mycket exotifiering, process och tolkning av hennes verk som saknade klassperspektiv, saknade ibland genusperspektiv och så vidare. Och ibland undrar jag om det här kopplas till den här omedveten eller medveten. Man vill inte ta ansvar till den här innehåll att sådana alltså problematiken som kommer upp i själva verket och lägga ansvaret istället på de som lever de här erfarenheterna. Det är jätteintressant också, för jag tänker att de senaste åren, åtminstone jag har bott i Sverige i 7 år nu, och jag tycker att men det här med antirasism, etnifiering, det är ändå någonting som, åtminstone i min värld, och jag tänker att i den värld som vi alla här tror jag åtminstone berör vi på något sätt här på bokmässan, så är det ändå någonting som diskuteras ganska mycket. Så vad tror du att det är? Vad skulle det krävas för att man ska, att man verkligen ska förstå när man recenserar att det här är någonting som, hur kan vi bli bättre på att på något sätt bemöta författare med en annan etnisk bakgrund? Innan jag svarar på den här frågan, jag är faktiskt nyfiken hur liksom diskussionen pågår i Finland. Eftersom det är ganska nytt, liksom, gör de exakt samma misstag eller det liksom? Det är en jättebra fråga. Jag tycker att det sker liksom två parallella spår. Mm. Det finns ett spår där man gör exakt samma misstag. Mm. Och där man liksom som i nämligen
precis som man gjorde här kanske på något sätt. Men samtidigt som ju också de här frågorna såklart, antirasism, etnifiering, exotifiering, de har ju också fått, jag menar, i och med globalisering och, så är ju de frågorna ändå mera på agendan i Finland. Så det finns ändå ett lite mer medvetet spår, men det är ju marginellt skulle jag säga. Så att det pågår ganska mycket forskning inom det här i Finland just nu som är väldigt spännande och som ändå är informerad. Men jag skulle säga att den här liksom, i det stora hela så befinner vi oss nog inte så långt ifrån det som man har haft i Sverige då för 20 år sedan. Just det. Okay. Nej, men det är intressant att vi samma process pågår oavsett vilken kontext och så vidare. Alltså jag har inte en recept av hur kan man undvika det här liksom. Men det kan vara, alltså jag tror att en del av problematiken är den här att kulturvärlden är väldigt homogen. Att det liksom kan vara väldigt stängd. Och det gör att man reproducerar ofta samma narrativ, liksom tolkning på ett sätt. Men det som jag tycker absolut saknas är att den här intersektionella, alltså intersektionella tolkning och perspektiv i de här verk liksom, och bara reduceras till ensidig perspektiv. En annan aspekt, jag undrar faktiskt om till exempel Susanna Lakowski fortfarande kallas för invandrare, författare, för att man ser att liksom, såklart Finland, finska som migrantgrupp i början var de liksom längst i hierarkin, men det har skett förändring, så alltså, det finns en slags skift i det. Och jag undrar vad har den här skiften för konsekvensen? Liksom? Jag läste recensionen om henne. Jag såg inte att det nämns den här begreppet längre i hennes kopplat till hennes böcker. Jag tror det finns en rädsla. Berätta. Det känns att du vill säga det. Nej, men jag tror att du har rätt. Jag tror att när det gäller den sverigefinska minoriteten så har det skett liksom någon slags skiftning. Samtidigt tror jag att för att ta det tillbaka, så i den debatten som när den liksom florerade på slutet av 90-talet och början av 2000-talet, så var ju den sverigefinska minoriteten på något sätt man fokuserar, tror jag, mycket på liksom klass när det gällde just den. Så att det perspektivet vet jag inte hur mycket det fortfarande kanske ändå någonstans sitter djupt kvar. Det är svårt att släppa, eller på något sätt svårt att helt släppa. Men jag tror att du har rätt. Jag tror att, för att det var ju inte alla invandrarförfattare då som klassifierades. Det var ju inte tyska eller amerikanska författare, utan det var ju, ofta är det ju klass som figurerar, tror jag, på många sätt i den benämningen. Nej. Men det är jätteintressant att du säger att det har hänt, för att när jag kom till Sverige 00-talet, jag får känsla att den här invandrareförfattare-kategori reduceras till en viss grupp. Och det är orientalist, liksom med fokus med det Edward Said kallar för liksom orientalist, den här exotifieringsprocessen till personen ofta som är icke-vita, utanför europeiska, som man kallas den här kategorin. Liksom. Och det som är intressant, till exempel författare som Jonas Hassan Khamiri hamnade där jättemycket eftersom han var pionjär i liksom, att skriva om faroten, skriva med Rinkeby, liksom, svenska och så vidare. Och det som i en av hans första roman, Ett öga rött, det var jätteintressant för att det finns i karaktären som pratar om den här besatthet inom litteratur och kulturvärlden i Sverige som är kopplat till autentisk delen. Det ska vara det mest autentiskt för att den ska säljas, för att den ska liksom tas emot. Men trots det har den här delen passerat recensenten och det blir återigen den här klassiska invandrare begränsade tolkning av hans verk. En annan problem, jag tror den här har blivit en marknadsföringsstrategi. Det har bidragit till att många recensenter som får liksom pressmeddelande med en författare, en ny författare eller liksom en författare som adresserar de här frågor om mixil eller migration eller språk och så vidare. Det blir fokus just på
på den här invandrare författare kategori och den här marknadsföringsstrategi som stora bokförlag använder sig har bidragit, tycker jag, till själva problematiken på något sätt. Så det behövs faktiskt att göra en slags utvärdering till att om den här strategin skapar mer skada än liksom bidrar till något positivt. Exakt, och jag funderar faktiskt också inför det här på att så där rent liksom tidsmässigt så känns det kanske extra relevant också att lyfta den här frågan just nu. Vi har ett ganska nytt politiskt landskap framför oss i Sverige. Mm. Och om vi tänker att det här som det debatterades, att det här var en strategi, det här liksom för att skapa en, för att bekräfta den svenska självbilden av att vara ett inkluderande samhälle. Vad kommer det att hända nu när vi kommer att ha redan en ganska ny och speciell politisk situation? Yeah. Där jag kan tänka mig att många i Sverige, jag tror inte att man kanske har trott att man kommer att gå dit mera. Men tror du att det kommer att ha, skulle det kunna ha en påverkan på den här frågan också? Det är en stor fråga och ganska komplex. Jag önskar att Lotta var här. Faktiskt. Jag önskar också att Lotta var här. Jag vet inte när du ställer den här frågan. Jag tänker direkt på Yahya Hassan, danska poeten i Danmark. För att han är en konkret exempel på ett samhälle som i Danmark som har, där rasismen har normaliserats så långt. Och då kommer en otroligt, otroligt smart poet som kan sätta ord på en konstnärlig sätt över liksom verkligheten som han är en del av. Och hans konst blir som en det blir som en fält, stridfält för politiker där alla vill hijacka hans konst och liksom säga, kolla, alla, det allt vi sa om de här invandrare är det som är den här. Det tycker jag är helt vidrigt att man kallar det ghetto i Danmark. För att de använder hans konst för att bekräfta liksom all fördomar, all stereotyper, all anti-islamofobi. Och det var väldigt tydligt att hans förlag också drev på apropå den här marknadsföring. Och sen hamnar han i den här kampen mellan majoritetssamhället som försöker använda hans konst som en bekräftelse av deras tolkning av den andra, återigen den orientalist-synen, och där community han kommer från liksom, som haft väldigt svårt att se hans konst som konst liksom, för att han bedömer dem såklart liksom. och jag fick ont i magen när han tog liksom livet av sig. Så jag hoppas att vi inte hamnar där. Men det är såklart det är väldigt obehagligt politisk stämning. Särskilt för icke-vita kroppar där språk konstant används mot oss. Men att skriva och fortsätta skriva är liksom vårt motstånd. Kraft, eller min motståndskraft liksom. Försöka undvika att hamna i den här kollektiva narrativet som i omedveten hamnar liksom, i på något sätt. Men jag märker även nu när jag håller på att skriva en roman i en förort i Stockholm, försöker jag påminna mig själv på vad Toni Morrison alltid sa när hon skrev sina roman. Ta bort den vita blicken i ditt skrivande, för att hon är jättekänd att hon aldrig ha en vit perspektiv eller vit karaktär i hennes. Och det är sätt för henne att äga sin berättelse och att vara den som är i fokus istället. Skulle du säga att det är vanligt att författare har den i sin litteratur eller mer ovanligt att inte ha den? Hur menar du? Jag tänker på den här vita blicken. Nu blir det ett litet sidospår, men jag blir nyfiken. Alltså, vi skulle vara oärliga om vi skulle säga, för att som minoritetsgrupp, man är hela tiden beräglat av majoritetsgruppen, liksom tolkning och narrativ och sätt att se på. Liksom. Så såklart finns omedvetet, och vi vet att försöker man befria sig på något sätt eller ett annat. Du berättade tidigare också att du håller på att jobba på den här nya boken och att den tangerar lite med det här temat. Var det någonting annat i den processen som du tänker på, eller var det just det här som du berättade om?
Nej, men jag undrar hur den finska författare som har en invandrarbakgrund liksom, hur hanterar de den här majoritetsperspektiv i deras verk? Vad säger de om den här diskussionen som pågår? Jag önskar att jag skulle kunna svara på den frågan här och nu, men det här är någonting som jag hoppas att vi ska kunna ta vidare också, så att jag ser det här som en, förhoppningsvis som en första diskussion där vi får lära oss av den svenska processen. Sen är jag jättenyfiken på att föra den här diskussionen vidare med också inkludera finska författare i det här. Men det finns mycket, jag tycker att den här bokmässan i sig är ett intressant ställe när det gäller de här frågorna. Ja. För det är någonting som vi har funderat, eller som jag åtminstone, jag är ganska ny på Finlandsinstitutet, och när jag skulle planera den här programpunkten så funderar jag mycket på liksom, relevanta talare såklart. Och så tänkte jag på många, många finska författare som vi har nu som har invandrarbakgrund och som har skrivit jätteintressanta böcker, men som inte har översatts till svenska utan de är skrivna på finska. Ah. Och det här är också ett sånt här lite, kanske inte exakt tangera med det här, men som är lite intressant liksom att hur ska vi kunna diskutera litteratur skriven av såna, på ett språk som bara få i världen dessutom kan, så att du kommer inte ens att kunna ta del av de böckerna. Nej. Förrän de någon gång blir tillräckligt stora till att de översätts. Men jag hoppas att vi får möjlighet att ta det vidare i det formatet. Jag tänkte bara så här, för att nu ser det lite ut som att det kommer att vara jag och Hanna som sitter här på scenen nu. Ja. Så, tanken var ju alltså att vi skulle ha med oss ett sverigefinskt perspektiv också i den här diskussionen, just därför för att det är så centralt både i den debatten som fördes på 90-talet, men också för att det är någonting som skulle vara väldigt spännande för oss och för dig också att ta del av. Men eftersom vi inte nu är i det läge längre, så tänker jag fortfarande lite på det här med liksom lärdomar och Finland. Och jag förstår att du inte har facit i hand för det här. Men det kan vi absolut göra. Vi kan vara en inkluderande scen. Om det är någon som har ett intressant sverigefinskt perspektiv eller ett annat intressant perspektiv, så är man jättevälkommen att till exempel ställa frågor eller komma fram på scen och ge ett spännande perspektiv. Varsågod. Ett ögonblick, jag ska se om jag ska kunna få det här att funka på något sätt. Vi får lite spontana här nu när det blir så här ett nytt läge. Absolut. Jag tänkte att jättebra. Eller du kan komma upp här. Här finns också en mick som du är jättevälkommen. Vad roligt. Hej, Tina Wallenius heter jag. Jag sitter i Sverigefinska rådet i Göteborg. Jag har en fråga. Känner du till ungdoms- och tonårslitteratur som kanske berör perspektivet i finsk? Jättebra. Vad sa du, förlåt, om det finns någon tonårs- eller ungdomslitteratur som berör det perspektivet som vi precis har talat om? Det finns det absolut. Jag kan inte komma på något exakta liksom, konkreta namn. Jag har många kollegor som jobbar med de här frågorna. Men det finns en hel del. Absolut. Det finns faktiskt Selwa Saati. Hon är Sveriges... Sverige-finsk. Och hon skrev en ungdomsroman som hette Inte din baby, vid natur och kultur. Ja, här. Vid natur och kultur, inte din baby. Det är faktiskt en roman. Ja, den ska vi lägga på minnet. Tack så mycket. Visst. Men har du, nu tänker jag att nu sitter du här med oss. Är det någonting som du tänker på det här temat som du har Hanna här som ja, en men intressant jag tycker bakgrund? Just den här diskussionen är värd att fördjupa. För att på bokmässan så det finns ju sverigefinska, eller ja, finlandssvenska scenen så att säga. Precis. Och jag tror att för många svenskar så tänker man att det här är finsk litteratur. Mm. Men man saknar den här finska litteraturen. Helt och framförallt kanske för den andra, nu är många gånger den tredje och fjärde generationen sverigefinnar. Deras verkligen. Barn, liksom att de kan liksom just få det. En bild av hur ser Sverige, eller hur ser Finland ut idag? Hur ser integrationsarbetet ut i Finland? Mm. Kanske det som ni liksom har varit inne på. Och den
diskussionen tycker jag är väldigt värd att fördjupa. Mm. Men det kanske är för kommande bokmässor eller... Ja, och det var ju lite det som jag också var inne på, så jag håller helt med om det här. Vi på Finlandsinstitutet också funderar på just att det är ganska mycket, eller det är ju väldigt mycket finsk litteratur som inte översätts såklart. För det kräver ju någonting liksom lite extra att det ska översättas. Och det gör ju att det begränsar ganska mycket. Det betyder ju att de författare som man i Sverige får ta del av, det är författare som antingen har nått en viss status eller så är det finlandssvenska, som jag är, författare som representerar ett ganska annorlunda perspektiv i många fall. Vi är ju en liten minoritet i Finland, 250 000, och jag menar, jag vill inte tala illa om min egen minoritet, men såklart i relation till Sverige så får vi ju kanske lite mer, kanske lite för mycket uppmärksamhet jämförelsevis med den finskspråkiga delen i Finland. Och jag tror att det finns ju förläggare som jobbar just med så att säga, finlandssvenskar, men vi saknar förläggare som jobbar med de finska böckerna helt enkelt. Jättebra, det här är tips som här finns någon gång. Ja, det är tips till alla förläggare som finns i publiken. Men jag har hört talas om en finsk författare faktiskt som har fått genomslag internationellt. Jag glömt hans namn nu. Det finns två stycken jättespännande som har fått nu internationellt. Det finns många andra spännande också, men de som har fått internationellt genomslag har varit främst kanske Paitin Statovci. Just det. Som är själv född i Finland. Nu kan det hända att det här inte går helt rätt, så att jag ska inte lova att det är så här, men har liksom föräldrar med invandrarbakgrund. Och du nämnde tidigare liksom att processen med att motta hans verk är väldigt lik det som hände i Sverige på 90-talet. Men hur ser han på det? Själva författaren, vet du det? Jag tror inte att den här debatten har inte riktigt nått. Det är lite därför jag också vill... Vi har inte riktigt diskuterat så jättemycket. Man kan liksom se att journalister har nosat på det lite grann. Jag tror att det handlar mer om att man i forskarvärlden har kommit dit. Men det har inte ännu nått liksom, från forskarvärlden upp till den här liksom, mera mainstream-ytan. Så att, men jag hoppas att vi får tillfälle att någon tillsammans kan vi fråga honom. Spännande. Hur han själv uppfattar det. Det är ju också ibland, har jag förstått, och jag kan ju förstå att det är inte alla som heller är bekväma med att diskutera det här. Nu vet jag inte om det gäller just honom, men generellt. Jag tänker att etnicitet är en känslig fråga för vissa. Och att man inte, det är ju också på ett sätt, jag kommer ihåg när jag funderar på att lyfta det här, det blir ju också ett sätt att reducera, eftersom vi nu också diskuterar och fokuserar på det. Så det här är ju det är klurigt, helt enkelt. Verkligen. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket för att du var här. Tack. Jag tror att med tanke på att det blev en tvåmans diskussion så vi kanske får tacka för oss och hoppas att vi får möjlighet att istället återkoppla med nya talare, finska författare som kan berätta om sina erfarenheter nästa gång vi ses, helt enkelt. Jättefint. Stort tack för att du var tack med, Hanna. Själv. Tack.